Två och en halv månad har gått sedan den olycksaliga lördagen i Östersund. Hur mår Patrik Karlsson Lagemyr fysiskt idag? Jag mår bra. Träningen går framåt och jag känner mig stark framförallt. Så det är inte så mycket att klaga på just nu. Och fysiskt? Eller psykiskt? Nej, det känns... Det är såklart att det går upp och ner vissa dagar. Men det har inte blivit en sån riktig, vad ska man säga, blackout. Än i alla fall, och hoppas inte att det kommer hända. Så, men annars så tycker jag att det känns bra psykiskt. Hur ser en träningsvecka ut, Paka, i den situation du befinner dig just nu? Just nu så är det... Jag kör rehab måndag, onsdag, fredag. Och så kör jag alternativ styrka på tisdag, torsdag. Och kombinerat med cykelintervaller. Så det blir måndag till fredagsjobb, kan man säga. Jag kan tänka mig att det är svårt liksom att inte gå över gränsen. Att man vill väl kanske lite till varje gång. Nej, så är det. Men man vet också själv att om man är för, vad ska man säga, för övertaggad och så kan det bli problem i framtiden. Så tålamod och patience är någonting som är väldigt viktigt. Vilka personer har du runt omkring dig som ser till att du håller dig på rätt sida? Nej, men det är ju allt från sjukgymnasterna till tränarna till Johan, psykologen och allting. Vi har en diskussion hela tiden, vad som är bäst och allt sånt. Så det, jag har många runt om mig. Vad saknar man mest i sin fotbollsvardag? Okay. Nej, men det är ju också det här som är ganska... Egentligen det som är det jobbigaste med allting är att man är van att göra en sak. Man har en livsstil och komma upp och spela fotboll och träna. Och sen från liksom ingenstans bara sluta med det. Det är ju väldigt tufft. Och just det här med adrenalinet är ju något man saknar. Den får man ju inte. Så det är mycket, mycket sånt som är kanske det tuffaste. Just att inte få känna det här liksom. Sprutet och allt sånt. Liksom. Jag tänkte komma till det. Hur är det att sitta på läktaren och se matcher? Det är väl extra jobbigt? Ja, det är det ju. Fast ändå kul. Att man ser fram emot matcherna och åker till Gamla Ullevi och hänger med laget innan matchen börjar. Och i omklädningsrummet var en del av det. Och sen gå upp och kolla. Man kan ju säga att det är jobbigare att kolla på matcher än att spela. Mycket jobbigare. Man är mer nervös och så. Kan inte bidra med det? Nej, precis. Man blir ju som en supporter, typ, om man ska säga så. Vi kan väl utan överdriva säga att du har omgivits av ett hav av kärlek från alla håll och kanter. Mm. Är det någon speciell hälsning du har fäst dig vid, Paka? Alltså, det var just det här med när det här beskedet kom ut i media. Så fick ju jag själv reda på det 2 timmar innan. Så just den dagen var ju helt... Det var väldigt, väldigt tuff. Men också väldigt... Alltså man fick mycket glädje. Att det är så många som bryr sig. Och det är liksom allt från fans till kompisar till andra spelare i Allsvenskan och Europa och allt sånt. Och så fick jag faktiskt en hälsning av Pontus Dahlberg där Lucas Moura i Tottenham hörde av sig och så. Så det var väldigt kul. Man, i värmen naturligtvis. Ja, men så är det ju. Men framförallt att det var så många människor som jag inte känner som hörde av sig. Oavsett om det var IFK-supportrar, det var andra supportrar från andra lag i Allsvenskan. Så det betyder väldigt mycket. Sen vet jag ju att du gör en del utanför gym, träningslokal, kamratgården. Du var på Skutehagens skola och fick elever och lärare att bli lyriska över din närvaro. Vad talar du om för dem egentligen? Nej, alltså just det där är ju bara väldigt, väldigt roligt. Att det är väldigt roligt att få komma ut. Och snacka med just om det är barn eller om det är vuxna och få berätta min
historia och händelser. Och, men det, var, det är det som är ganska roligt med när det kommer till just barn, att det är inte de här frågorna som kan vara en äldre fråga. Liksom. Det är allt från... Liksom, ja, vad frågar de? Nej, men... ja, är du singel? Ja, gillar du Häcken? Det var några spelare som gick Häcken här. Och gillar du att läsa? Gillar du tv-spel? Gillar du, vill du göra? Vill du äta? Liksom sådana frågor som är, det kan väl låta konstigt, men det är ganska, ganska roligt faktiskt. Du singel och Häcken, vad svarar du på de frågorna då? Nej, jag är singel, men Häcken, det är klart att det är ju en klubb som jag växte upp i och de har ju verkligen inget emot liksom, på det sättet. Du var också med i Radiosportens podd Fotbollarena tidigare veckan. Vad var det för fokus där? Nej, det var att snacka lite om skadan och allting runt om det med det psykiska, hur jag mår och vad jag gör. Och liksom vad som krävs för att komma tillbaka och alla skador man har haft de senaste åren. Och hur man liksom orkar ta sig tillbaka. Och liksom sådana frågor. Och det var också väldigt, väldigt kul att få snacka där. Vi pratade om att det är 10 veckor sedan ungefär nu, Patrik. Var befinner du dig i processen? Vad får du göra och vad kan du inte göra? Och... Jag får inte jogga och sånt än. Jag kör på tjockmatta. Då och då det inte är så mycket belastning just för knät utan det blir lite mjukare. Och det känns jättebra. Väldigt skönt att få trycka lite. Det är nästan så att man ser fram emot att löpa på tjockmatta. Och det kanske låter sjukt om någon frisk hade sagt så. Men det är just här för att få lite adrenalin och få svettas lite. Så det är, man kan säga att det är mycket, mycket det som är liksom kanske det stora grejen. Men jag känner mig stark och det blir mycket lättare att träna då när det går bra. Finns det vissa större steg som man jobbar mot och har att se fram emot? Ja, men det är ju den här att kunna gå ut och eller bara jogga och liksom trycka lite mer på det. Sen så är det ju en balansgång också om vad som är bäst. Jag kanske är redo för att göra det, vem vet. Men det är just i början så är det ju, man tappar ju så mycket när det kommer till muskelmassa och rörlighet och sådana saker. Så det är ju det som är det viktigaste just nu, att kunna bygga upp det och att man inte får några bakslag. Det är klart att man kan få bakslag vissa dagar lite bättre än andra. Men att veta att ja, idag har det lite tuffare. Men det är inget problem liksom. Utan att liksom vara väldigt noggrann och så. Så det. Du sa ju innan att jag är 23 och jag börjar bli gammal. Jag håller inte riktigt med om det, men några veckor efteråt så råkade ju Rasmus Wikström ut för en liknande skada. Han är ju några år yngre. Har du någon roll i att hjälpa honom på åka? Ja, absolut. Just med erfarenhet framförallt. Jag känner att man, klart att man mår väldigt, väldigt dåligt när alla andra eller någon annan drar just korsbandet eller om man har någon allvarlig skada. Men också det, jag tror, som jag sa till honom, att du kan nog inte hitta en bättre partner med att göra det här tillsammans med. Och jag tror han förstår det också. Så att vi snackar väldigt mycket med varandra. Och jag försöker få med honom ut på stan ibland. Jag vet själv att det är inte så kul att bara ligga hemma där och inte göra någonting. Några veckor efter operationen, så jag försöker ta med honom ut, ta en kaffe och hitta på lite roliga saker. Vi känner ju dig som en fantastisk fotbollsspelare och en positiv person. Vad gör du utanför fotbollen? Kanske inte folk har koll på. Vad har du för intressen? Nej, alltså de senaste åren så har jag tappat en del intresse av fotboll just. Det var en stor del av mitt liv att jag kollade fotboll hela tiden. Och så de senaste åren så har jag... Det är ganska skönt faktiskt att göra andra saker. Det kan vara från... Ja, jag lyssnar väldigt mycket på musik. Jag försöker liksom kanske gå ut och ta någon promenad. Vara med kompisar. Just nu kanske göra saker som jag inte skulle kunna göra annars när jag var frisk.
och få liksom en annan bild av livet och hitta lycka. För den får man ju inte, eller den får man ju inte nu. När man är skadad och går i gymmet och gör samma saker och alla andra går ut, så får man göra andra saker utanför. Tack så mycket, Paka. Och vi väntar och längtar. Ja, det gör jag med.